Idag har vi en akademisk högtid där vi vill uppmärksamma de nya professorerna, de nya docenterna och de nya doktorerna vid högskolan. Det ska ju nu vara vart tredje år här vid högskolan och då blir professorerna installerade officiellt kan man säga. Ni vet ju att Sophiahemmet högskola ligger i framkant, eller hur? Idag installerar rektor tre professorer som efter noggrann prövning blivit befordrade till professorer. Och en professors uppgift är att företräda sitt ämne och genom sin erfarenhet och kompetens bidrar professorn till att ämnet utvecklas. Forskningen vid Sophiahemmet högskola är jämngammal med 2000-talet. Det vill säga, den har nätt och jämnt nått mopedåldern. Men forskningen har utvecklats snabbt och i nära symbios med utvecklingen av högskolans utbildningsverksamhet. Detta förhållande har lett till att det idag finns ett nära samband mellan utbildningsutbudet och den forskning som bedrivs av ett 30-tal forskare och 20 doktorander. Jag tänkte börja med professorerna som alltså har nått den allra högsta akademiska plattformen. Parnassen kan man faktiskt säga. Vi är väldigt stolta över att kunna installera tre nya professorer. Som forskare så får man ju utmaningar hela tiden. Och man får också arbeta i mycket internationell verksamhet. Och man kommer också i kontakt med mycket spännande och intressanta människor. Man kan också bidra till att göra nytta och förändra samhället. Och man lär sig ett hantverk. Jag gläder mig mycket åt att kunna bidra till att våra studenter får en bra grund i medicinsk vetenskap vid sidan om sitt huvudämne, omvårdnad. Jag har jobbat mycket med barns frukt- och grönsaksintag i studier över Europa och kunnat se hur faktiskt bra grönsaksintag barn har i Sverige tack vare vår skolmat. Även om de inte hamnar i nivå med vad de borde äta så ligger de väldigt bra till just därför att vi har gratis skolmat i Sverige. Jag trivs enormt bra på den här högskolan och det beror väl lite på att jag ju också har gått min egen sjuksköterskeutbildning här, så jag har verkligen mitt hjärta här och jag känner att man får väldigt mycket uppbackning och stöd och resurser, så det tycker jag känns jätteroligt. Fler och fler drabbas av cancer och allt fler överlever eller lever med cancer som en kronisk sjukdom. Och min forskning då har fortsatt handla om lite olika spektra av det här. Och jag jobbar med psykosociala konsekvenser av att leva med cancersjukdom eller med konsekvenser av cancersjukdom egentligen. En stor applåd till våra nya doktorer. Och samtliga här då har både varit och är aktiva inom forskning och pedagogik här vid Sophiahemmet högskola. Det är alltid härligt att få fira, tycker jag. Så det är jättetrevligt att du har anordnat en sån här högtid. Man känner sig uppskattad och ärad.